Sallad. Åh, tack Tabs. Jag märkte inte att det här salladsbladet hade fastnat mellan tänderna. Jag kanske skulle behöva en tandborste. Jag undrar, hur använder man en tandborste för att rengöra sina tänder? Bra idé! Vi kan gå och träffa en tandborste in i en mun. Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Dags för en upptäcksfärd. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu ska vi krympa oss och flyga in i en mun! Nu krymper vi! Nu är vi inne i en mun! Du har helt rätt. De här tänderna behöver rengöras. Med en borste kanske? Hej, jag heter Bill Borste. Vilka är ni? Hej, jag heter Blippi. Och det här är Tabs. Jag vill veta hur man borstar tänderna med en tandborste. Jaha, då frågar du rätt borste. Hoppa på så ska jag visa hur man rengör sina tänder på bästa sätt. Okej. Du, Bill Borste. Är det tandkräm du har på din borste? Jajamän! Det hjälper till att hålla tänderna friska och rena. Okej, så här borstar man sina tänder. Vi tar där framme först. Okej, små cirklar på varenda tand. Wow! Då så, då är vi klara där framme. Dags att borsta där bak nu. Vi gör en helvändning. Små, små cirklar runt, runt, runt. Häftigt! Då gör vi lite fler cirklar, cirklar, cirklar! Det här är kindtänderna. Jag kallar dem för tugggänget eftersom de gör det mesta jobbet. Jag vet, Tabs. Tandborstning är som en riktig berg- och dalbana. Wow! Jag tror att jag fått svar på min fråga. Hur man använder en tandborste för att rengöra sina tänder. Man borstar fram och bak och mellan alla tänderna med små cirklande rörelser. Och då får man bort all mat mellan tänderna och så blir de rena och fina. Ladda upp svaret, Tabs. Tack för hjälpen, Blippi och Tabs. Kom ihåg att borsta 2 gånger om dagen, 2 minuter varje gång. Då får ni superfina tänder. Vi lovar. Tack för att vi fick komma och hälsa på. Hej då! Studsiga sanddyner! Åh, den här var ännu studsigare! Wow, vilket superfint sandslott! Oj, det kommer en våg! Åh nej! Vågen spolar bort det där sandslottet hur lätt som helst! Jag undrar, kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Ja, just det Tabs! Det finns bara ett sätt att ta reda på det! Jag måste bygga ett eget sandslott! Jag kommer behöva en grävararm och spindelben. Grävararm, spindelben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Det är dags för Blippi-mobilen att göra sin grej. Nu ska vi bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Först måste vi förvandla oss själva till sandslottstorlek. Nu krymper vi! Känn den svala havsbrisen, Tabs. Ohoj! Hallå där! Jag är krabban Krabbis. Trevligt att träffas! Oh, jösses! Jag är visst starkare än jag trodde. Hej Krabbis, jag heter Blippi. Och det här är min Blippi-mobil. Helt underbart! Okej, så ni är ute på en liten åktur, eller? Vet du vad, Krabbis? Jag är här för att jag är nyfiken på om jag kan bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Då har du kommit till den rätta krabban. Jag gör ritningar, jag gräver och även byggare. Jag kan hjälpa dig, Blippi. Bra! Det första vi ska göra är att gräva en vallgrav. Det är ett fint ord för ett dike. Det
förstår, vattnet rinner ner i diket och spolar inte bort det som finns bakom det. Okej, nu gräver vi! Gräv! Woohoo! Wow, vilket dike! Och nu bygger vi ett sandslott! Helt rätt, Tabs. Vi kommer behöva en spade. Färdig! Tjusigt, va? Oj, är det redan färdigbyggt? Och vår vallgrav är perfekt! Vallgraven är diket som vi grävde runt hela sandslottet. Perfekt vallgrav! Och finaste sandslottet i världen. Oj, nu kommer en våg! Vallgraven fungerar faktiskt. Det betyder att jag har fått svaret på min fråga. Kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Det kan jag! Genom att gräva ett dike runt det som samlar upp vattnet. Ladda upp svaret, Tabs. Tack, Krabbis! Ha det så bra, Blippi! Gräv och var glad! Finns det något bättre än en härligt mogen frukt? Du har rätt, Ibo. Grönsaker är också gott. Jag undrar, vad är skillnaden mellan frukt och grönsaker? Jag har ett bra förslag. Vi åker in i den där trädgården och tar reda på det. Jag kommer behöva vingar och en griparm. Vingar, griparm, bekräftat. Okidoki, då sätter vi igång. Aktivera Blippi-stationen. Nu kryper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Okej, vi är ett trädgårdskorrektiv. Här växer alla möjliga sorters frukter och grönsaker. Titta, det står en där nere! Välkomna fram! Ni är de nästa tävlande i Gurkan Slims färska grönsakstävling! Frukt eller grönsaker! Säg vad ni heter! Hej, det är jag, Blippi, och det här är Divo. Okej, Blippi och Divo, en snabb sammanfattning innan vi börjar. Alla frukter har en kärna eller frön inne i sig och växer på en planta som blommar. Frukter har kärnor eller frön och blommar alltid. Jag fattar. Åh, grönsaker, de är annorlunda. De har en rot och blad. Det är uppfattat. Mycket bra, då spelar vi. Nå, Blippi, är den här moroten en frukt eller en... Oh, moroten är en grönsak, för den är en rot och har blad. Helt rätt! Men kan Blippi svaret på det här? Berätta, är den här tomaten en frukt eller en grönsak? Det var svårt. Okej, tomaten växer på en planta, men den har frön. Är den också en grönsak? Oh, jag är ledsen. Tomaten är en frukt. Och nu till den sista frågan, Blippi. Kan du säga om den här jordgubben är en frukt eller en grönsak? Jordgubben är en frukt. Ja, jordgubben är en frukt. Du hade två stycken rätt, vilket betyder att den här pokalen är din. Oj, tack så mycket, Slim. Och jag har även fått svar på min fråga. Vad är skillnaden mellan frukter och grönsaker? Grönsaker är rötter och blad. Och frukter har blommor och en kärna eller frön. Ladda upp svaret, Debo. Hej då, tack för oss! Ett stort grattis, Blippi! Och det var allt! Jag är Gurkan Slim och om ni undrar så är jag en frukt. På återseende, nästa gång får vi besöka Madame Mango här i Frukt eller Grönsaker! Titta, där är en sopbil. Jag både ser den och känner lukten. Oj då, till och med du tycker att den luktar. Och du är en robot. Vänta, var kommer det där surrande ljudet ifrån? Åh, flugor! Titta, de där flugorna flög just in i sopbilen. Jag undrar, varför tycker flugor om sopor? Bra idé, Tabs. Vi kan flyga in i sopbilen för att ta reda på svaret.
Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Då ska vi ta reda på varför flugor älskar sopor. Nu krymper vi! Håll andan, Tabs, för nu flyger vi in! Nu är vi inne i sopbilen. Välkomna! Jag är flugan Horace! Är det första gången ni är här? Mm? Hej Horace, mitt namn är Blippi. Det här är första gången jag är i en sopbil. Det luktar lite illa, va? Det tycker inte jag. Jag älskar lukter. Häng med, jag ska visa er runt. Det här stället är som en lekplats. Tralala. Oj, hoppsan. Ledsen för det där. Du, Horace, varför älskar flugor sopor? För att det är smaskens och sopor får mig att flyga högt. Här har vi ruttna bönor, möglig ost, flottiga pizzakartonger och även en massa mystisk sörja. Oj, förlåt. Det var nog bönorna. Jag kan ge dig skjuts till närmsta trädgård eller flugrestaurang. Horace, var är du? Allting blir till sopor till slut. Åh, är det där tårta? Nej, det där var inte tårta. Men gott i alla fall. Måste sticka och äta tills jag får hicka. Horace har mer energi nu. Aha, det betyder att jag tror jag svarar på varför flugor gillar sopor. Det är för att de älskar lukten och för att de hittar massor av mat. Oj, så knasigt. Ladda upp svaret, Tabs. Jajamän, Blippi. För mig är en sopbil som en restaurangbuffé som är öppen dygnet runt. Woohoo! Det låter toppen. Tack. Hej då, Blippi.